har ju alltså gått 20 år sedan vi började med den där regnbågsplanen. Jag skulle vilja säga att den är ju ett jättebra verktyg. För om man inte har någonting att visa på hur en sameby fungerar och vad som jag säger kanske behövs. Vad ska vi då visa? För jag vet inget annat material inom den här branschen som kan påvisa någonting i närheten av det här. Vi har ju sett in i de här renbruksplanerna tekniken med GPS på renar. Och där finns ju då ett otroligt bra underlag som visar på hur renen betar och strövar och vandrar och hur han uppehåller sig. Och med det kan man liksom dels historiskt men även i nutid visa på hur de, vad de behöver och varför de äter och hur de vandrar och hur påverkan blir om man gör någon åtgärd någonstans. Om de då har regnbruksplaner så har de fått ett underlag där de redan kan se hur samebyns marker är taxerade, hur viktiga de är och vad de används till. Och vars anläggningar finns och flyttleder. Hade de då läst in sig det, då kan de liksom förstå redan innan objekten läggs utåt. Ja, men här måste vi kanske ta hänsyn eller här måste vi göra någon annan variant av brukande. Om man är nu samråd man är så går man starkt in i det där med ett material som man vet är trovärdigt. För det är ju en bristvara annars att vi har inte haft någonting konkret att visa på. Och väldigt dåligt material har funnits i myndighetsväg varje fall tidigare. Så att, och det är vår egen plan.